Är det viktigt att komma upp lite? Ja, det är bra. Det är bra. Jag har lite lågskor, nya för dagen faktiskt. Mina barn tycker inte om dem, men jag försöker att hålla mig. Ja. Nej. Jaha, vem är nu då? Tova. Tova. Ja, och ni är hur gamla? 13. Då går man i? Sjuan. På vilken skola? Karl-Oskarskolan. Är det bra? Ja. Är det fler här som går på Karl-Oskarskolan? Nej. Det är fan ni där. Vad mycket utrymme ni har. Softcenter är ju ganska stort ändå. Jaha, har ni sjungit länge ihop eller? Ja. Hur länge då? Jag vet inte. Två. Ni lär er inte. Det här ni ska säga att det är någon vecka ungefär. Ja. Mm, då blir imponerade mer. Ja, ni lär er det så småningom. Jaha, vad får vi höra idag då? Someone like you, Adele. Someone like you, Adele. Varsågod. Don't forget me, I'm there.
things stay. Yeah, sometimes he loves in love, but sometimes he hurts things stay. Yeah, yeah. Tävling idag när vi då ska plocka ut lite